Är film viktigt och hur påverkar film samhället stort? Är du intresserad av att utveckla olika filmiska metoder och kritiskt tänkande kring vad film kan vara? Jag heter Thomas Barneden och är lärare på filmprogrammet HDK Valand. Vad som är unikt med HDK Valand är att du som student kan söka olika valbara kurser. Och i dessa kurser så möter du studenter från andra ämnesområden och får chans att utveckla andra sorters praktiker som kan vara till gagn i ditt filmiska arbete. Som student på filmprogrammet så får man lära sig alla delar i produktionsledet. Och då handlar det om regi, vi har kursmoment i fotografi, ljud, redigering, men även teoretiska delar. Och vi utgår ifrån praktiken och sen teoretiserar vi utifrån det praktiska arbete som ni som studenter genomför under utbildningen. Vi ser också att man har en undersökande attityd till filmandet med ett kritiskt tänkande kring vad film kan vara. Både ur ett tekniskt och praktiskt perspektiv men även ur kanske ett etiskt och samhälleligt perspektiv. Vi pratar inte heller kanske om dokumentär och fiktion utan använder mer begrepp som avbildning i scensättning. Och vi gör ingen skillnad mellan detta utan det kan man som student undersöka. Utan det handlar om vilket typ av uttryck som är relevant för just den filmen som du vill göra. Efter studierna på filmprogrammet så tänker vi oss att man blir en självständig filmare. Där man känner sig trygg med att ta ansvaret för genomförandet av ett filmprojekt. Man kan också tänka sig att man ser på filmens och rörliga bildens möjligheter i ett större perspektiv. Där man kanske använder den filmiska kunskapen till att genomföra forskningsprojekt eller informativa filmer för olika företag och så vidare. Men man kan också tänka sig att man arbetar mer nischat inom vissa områden som regissör, kanske någon jobbar med filmfotografi eller filmredigering eller allt tillsammans. Så för dig som vill utforska och undersöka olika filmiska metoder och filmisk gestaltning, sök